välkomna till kanalen Diesel-Linus. Det är faktiskt jag som är Linus. Idag ska vi se vad jag ska hitta på för tokigheter. Diesel-Linus, ditt original på YouTube. Häng med. Sådär då. Då var dörren stängd. Och värmen på. Välkomna till en video. Det är lite kallt här inne. Idag ska vi, eller ikväll, klockan är nu snart 5 här. Jag har precis kommit hem från jobbet. Och min tanke är att det är många som vill se steg för steg. Men så tänkte jag, kan jag lika gärna visa. Vi ska försöka få dit ljus på den, eller ljus ska vi inte få dit, men vi ska få dit själva konsolerna till ljus. Och då, om vi tänder här så är det ljust här. Det är så här. Det här är en sån här billig lampa. Såna kommer jag köpa. Och så har jag bockat till i sidmarkeringsljusen 6 stycken konsoler. Och de tänker att vi ska dra dit nu. Vi drar med någon kanske här bak och så någon i mitten och ända fram. Jag tänker att jag höftar bara. Det behöver inte vara symmetriskt, bara sitter lika på båda sidor. Sen är jag väl ganska klar här med allting som är till då. Så tanken är ju nu att vi ska bara spraya på svartfärg här sen. Det är ju det jag har gjort. Jag har gjort det på ovansidan redan. Och fästen och allt är svetsat och det är ju boxat och allting. Så att ja, det är ju inget annat än att vi kör igång helt enkelt. Vi är gjorda. Hoppas ni ser. Brittan är inte här, så att jag, ja, jag gör så att jag kan. Vi chansar på att det där blir bra där bakom. Ja. Jag tror inte det där behöver sitta så mycket värre än sådär. Vad ska vi säga då? Här är ju hjulet. Här är ju mitten på flaket. Jag skulle säga att vi ska ha det här i mitten på det här. Nitar vi lite framför hjulet. Det tror jag är bra. Vi tar det. Jädrar, nu glömde jag alla skydd. Det är alltid så hon inte brittar den här, vilket skit. Upp vad kallt. Brrrr. Au. Vilken jävla hundbajs det var där. Det var lite färg där. Så. Och så ska jag göra en längst fram. Och ska jag slipa av dem lite grann. Då var en sida klar. Det är den kameran Britta brukar använda. Jag gillar ju inte den här, men den har bildstabilisering. Det har inte min lilla kompaktkamera som jag älskar. Så att, ja. Vi gör så här bara. Det kommer ju rosta hur man än gör. Men ni vet ju, ni känner ju mig. Jag kommer ju vräka på en massa olja under det här flaket sen. Så att det kommer ju bli bättre. Det spelar ingen roll vad vi målar med nu. Det kommer rosta. Min gamla Merca, det där gjorde jag så jävla fint. Jag slipade hela flaket plåtrent. Och gjorde allting i minsta detalj perfekt. Ja, det gick 1,5 år. Och när jag fuskmålade en gång, då gick det... Ja, nej, inte 1,5, men 1 lite mer. Så att, ja, nej. Och det är en arbetsbil. Vi har än så länge inte kommit på vad vi ska göra med öglorna, men det tänker jag att vi måste provlasta en bil och se. Alltså jag ska köra min digger, jag har sagt det 100 gånger. Så det spelar ju ingen roll var spänningarna är. Men man måste nästan prova en bil och se, för det är ju... Om någon annan någon gång vill ha den här eller köpa den här, så kommer den ju köra bilar, så enkelt är det bara. Så... Och det kommer vi räcka som biltransport. Men jag gör den andra sidan då. Samma sak, slipar och punktar dit dem där. Och så målar vi och fixar lite. Once upon a time, there was a boy. His name was Linus. Nej,
Skitsamma. Så här är det. Jo, jag har målat ett lager, svart färg faktiskt också, medan ni sov. Kameran sov, ni sov säkert inte. Men jag måste prata lite om det här. Det här är Biltemas rostskyddsprimer. Klockren. Det här köpte jag nu. Det här är en hobbyfärg, RAL 905. Den var ju 10 kronor billigare än, jag brukar köpa bättringsfärg, svart. Eller köper jag High Gloss Black Motip från Pedrenovering. Men, tänkte jag är lite billigare och den är lite mer industriell när man sprayar. Det bara flåsar ur så man får rinning hur man gör. Men det spelar ingen roll här. Men den täcker inte och om ni säger så här, ni som är bilfolk, som det var förr. Som deras färg var förr, så är den där svarta. Det är bara liksom rinner bara och bara dumt. Men de har ju skitbra färg, det här andra sortimentet de har, tycker jag personligen. Och all penselsortimentet med, förutom den här hobbyfärgen på penseln. För den bleknar ju, det finns ingen UV-grej i den. Men till en traktorkärra och sådär så är det billigt. Nu har jag pratat färdigt om just det. Nu har jag satt dit allting, det är klart. Jag kommer inte dra någon el. Britta, jag tänkte att vi skulle dra elen på kärran. Det kommer vi, eller på kärran, på påbyggnationen. Det kommer vi inte göra. För det blir enklare att dra den på lastbilsramen och sen gå rakt ut bara. Men vi kommer att, jag kommer att gå ut i mitt stash och se om jag har några bakljus. Tänker två bakljus, så tänker vi reggplåten, den ska vi också försöka hitta. Och så måste man ha en skyltlykta. Så det är egentligen fäste för två bakljus och reggplåt nu. Ja, ink skyltlykta då, men jag kanske har någon bakljus med skyltlyktebelysning på sidan sådär. Jag måste gå och kolla vad jag har i mitt stash. Ja, där har vi en hamburgare som jag brukar kalla det. En till den där hamburgaren, men då blir det ju stående sådär. Massa skyltlykta åt det här hållet. Det är inte så jävla, alltså det går, men jag gillar inte det. Ja, sådana hade jag i alla fall, hamburgare fanns ju. Det är en bakljus. Bakljus 70-tals, skeven. Skitmånga vill byta till de där, de är asfula, men alla vill ha dem. I don't know why. Jaha, vad lite fint lampa här, men det var väl bara en förslag, eller? Jaha, det hade vi. Jag river. Ni vet, från början satt ju den här bakom flaket fast andra hållet. I min tycke satt den åt fel håll. Nu sitter den åt rätt håll. Den är lite för smal. Den är väldigt krokig. Jag har ju riktat den så gott det går. Jag har snittat upp den och bockat den. Så min fundering är om vi skulle ta bara och köra hörnerna av den här. Då kör man hörnerna, kör man hörnen så och sen gör ett avslut så man gör två egna ljuslådor, då kan man ju nästan använda den här. Problemet blir då att reggskylten skulle vara bra att ha här. Och då vore det snyggast att använda hela ljuslådan, för då skulle lyset, för lyset kan jag i alla fall inte sätta en plåtbit rakt upp, för då kommer ju lyset, nu kommer jag tappa det, men då kommer lyset så här långt ut och då tar det i ramper och grejer. Det är så, det är inte bra. Men den är också för smal den här lite grann. Säger ni bredda den då? Ja. Det skulle man kunna gjort, men den är så jävla dålig. Jag vet inte om det går att se den, men den är så krokig och så söndersvetsad hela den här. Så det, jag vill inte ens ha den. Men jag bara känner att, ja, kanske. Men egentligen skulle man vilja ha den här hamburgaren åt det här hållet som en hamburgare. Och då vill man ju ha äggskylten under hamburgaren. Men det är ju väldigt svårt att ha reggskylten precis under hamburgaren då. För då blir hamburgaren väldigt långt in. Så frågan är om jag kan leva med att det sitter så där och ha plåten så. Alltså grejen är att jag får nog faktiskt leva med. Här har jag plockat isär bara för att se ungefär hur det ser ut. Och det här var ju inget alls. Det var ju ganska straightforward forward. Och det spelar ingen roll hur man sätter lyset liksom, det kommer funka ändå. Bara man har det med skyltlykta åt ena hållet. Jag gillar ju kanske inte riktigt det här, skulle vi haft en mer slimmande grej. Men samtidigt så är ju det här gratis. Ni vet ju hur jag brukar tänka med det. Och det är ju inte jättesvårt heller att, det är bara ett par punkter här. Bzz. Och så bzz, bzz, bzz. Inte som dem, helsvetsa. Och sen får man slipa till ovankanten lite lätt. Den behöver inte vara spikrak heller, men ja, den borde väl fixas till lite. Det är mycket gammal svets och skit. Så jag funderar på att jag ska gå ut och försöka kapa ren den. Jag är faktiskt lite inne på att använda den gamla lådan i alla fall, ja.
Annars är det någon plattjärnshistoria då och kröka. Och ska man sätta plattjärnen bara rakt i ramen som jag har tänkt, då blir lyserna här inne. Och det kan jag tycka liksom är... Det tycker inte jag om faktiskt. Jag vill ha dem lite längre ut, ungefär så där. Det skulle vara ganska snyggt med den här ljuslådan också i och för sig. Ja. Det här är ju den enkla vägen. Jag får fnula lite. Plåtslagare och folk som tror de är plåtslagare, blundar nu. Det duger åt mig. Dags att preppa flaket. Förut hängde den ju så här. Och längst bak. Men det är inte jag alls fan av. Jag tycker det betyder bättre än så här. Och tanken är att lägga den. Ja, men ungefär. Ja, ni vet, det är inte mycket som felar. Och sen fyller man i svetsen så den får följa flaket. Man får rikta den här kanten lite sen. Alltså jag är beredd att säga att jag tycker det är ganska bra. Det kan man kunna prata klart med en gång. Jag säger halva meningen så går jag iväg. Det är precis så jag har Ritta också. Ritta bara, du måste faktiskt säga hela, jag fattar ingenting. Och jag liksom bara, vadå? Jag sa ju hela. Hon bara, nej det gick efter halva. Behövs bara några punkter, den kommer ju hålla ändå, så några punkter där bak sen. Två exakt. Det är exakt det. Lite sådär va. Vad finns det ju kött och svetsig? Här får jag som sagt, jag får rikta till den desto bra jag kan. För flaket är ju fult här. Ja. Gasen på, tack. Thank you, come again. Och sen ska vi ha den. Ja men typ, han ligger ganska bra där. Skulle kunna glassa på en lite till. Ska bara hänga lite lampor i den. Vi drar ner lite på strömmen också. Det här fjädrade för mycket. Vi får köra det här sättet då. Ja, men hallå där! Frågan om den kommer att... Nej, det gör den inte. Den kommer ingenstans här. Det gör den faktiskt inte. Den kommer inte... Nej. Jag måste ju dra någon här bak bara. Kanske här ute. Nu står den lite rakt så nu glipar den där bak. Så vi gör några bläck bara så här. Vad tycker ni? Ja, hopp! Nej, ja, och kanske. Då sätter de bara här bak.
blir det fint. Eller ja, det funkar nog. Där ska vara hålet. Och det här är ju, den ska sitta på andra sidan i och för sig. Men det har ingen roll. Så den har bara en skruv och en självborr så. Symmetriska på något sätt. Jag gör bara så här för att ni ska få ett hum. Shaky cam, saknar Brittan. Ja, nu är ju allt det här upp och ner. Men ja, men jag tror på det här. Visst, de blir fel håll, tårtorna. Vi får se om vi sätter dem, tårtorna, men hamburgarna. Vi får se om vi sätter dem åt rätt håll och får addera en skyltlykta. Det går ju att addera en liten LED-grej ovanpå här utan problem. Men den är punktad med bra punkter. Man får säga det själv. Och sen så är det ju, sitter det små förstärkningsplåtar här på de två. Och den, jag har brytit så mycket jag kan i den och riktat och försökt liksom att, och den kommer ingenstans. Så att det är väl att skrapa den här lite ren bara sån där. Ja, men nu är jag tillbaka i garaget en halvtimme senare. Medan jag sitter och redigerar så ser jag ju att ja, det har hänt någonting. Så det har kraschat den sista delen på filmen. Men vi har ju sett i alla fall nu tills jag har satt dit den här ljuslådan och ja, nu är den målad. Det är ju bara lite grundfärg med spray och så är det ju tre lager svartfärg tror jag. Och hela flaket är ju då också målat en gång till med svartfärg. Och här baksidan har inte gjort så många lager, det spelar ingen roll. Det här kommer ju inte vara ett yppligt rostskydd i de här färgerna jag vräker på nu. Men det här kommer ju oljespruta sen under och alla balkar och allting. Det jag ska göra, jag har sett att de har gjort några försök till. Jag ska hålborra alla så det inte blir. Men nu har jag svetsat i det de hade missat. Så att jag tror att de är ganska täta så det inte blir kärlsprängning i dem. Ja, vi får se vad det blir med det här flaket. Men jag är än så länge sedan nöjd. Det var ju bra att jag kunde använda lite grejer från min stash. Och det var ju lyserna. Jag gillar ju sånt. Jag gillar ju inte att kosta på så mycket. Eller gillar inte, det går inte när man håller på så här. Så nu får det här vara slutet för den här filmen. För nu är det kväll, klockan är lite över 7. Jag är trött, jag ska duscha. Ja, så ska jag kolla på någon YouTube-film garanterat på min platta. Och ja, nej men alltså jag vet inte. Jag har ju filmat nu bara för att jag tyckte det var kul att ni skulle vara med. Och jag hoppas ni tyckte det var roligt också. Även om det här kanske var lite så här, vart gjort den här filmen då. För mig var det ganska mycket gjort alltså, för jag tycker att det är ännu ett steg närmare ett färdigt flak. Och nu är det faktiskt så pass färdigt så nu ska det dit på bilen. Och sen ska resten göras på bilen. Det ska kläs med durkaluminium och den har vi ju från när flaket var när jag köpte det. Det är dåligt durk men den funkar ganska bra tror jag. Den duger i alla fall. Den får duga om vi säger så. För att det finns inte möjlighet att köpa någon ny just nu. Så ja, med det sagt så tackar jag så mycket för att ni har tittat som vanligt och hoppas ni gillar att hänga här med mig lite. Jag känner mig lite ensam här när min lilla Britta inte är hemma och då hänger jag med istället. Det är ju inte för skam det heller sig. Ja, jag tycker det har varit bra i alla fall. Ljuslådan har varit ju i mitt tycke nu åt rätt håll. Jag hoppas ni också tycker det. Vi syns och hörs i nästa film. Tack för att ni tittade. Ha det bra, hej då! Ja, ja, då var den filmen slut. Tack för att du tittade, hoppas du gillar den. Gilla, dela och prenumerera dina vänner så kan vi göra fler filmer. Jag drar på nästa jobb. Adjö!